Kul, så roligt att se att flera har kommit in här ikväll. Es realmente un placer ver que muchas personas han llegado aquí esta noche. Och få vara med om att prisa och lova Gud. Poder participar juntos de la adoración y la alabanza al Señor. Även om inte jag förstår spanska så kan man alltid lovsjunga Gud av hela sitt hjärta. A pesar de que no entiendo español, podemos todos juntos alabar a Dios desde el corazón. Man kan sjunga i tungor, man kan sjunga med sitt eget språk. Uno puede cantar en lenguas, uno puede cantar en su propio idioma. Det är alltid roligt att göra det när man inte ens förstår språket. Es siempre entretenido alabar al Señor a pesar de no entender el idioma. Vi pratar alltså, talar om Guds rike. Estamos hablando acerca del reino de Dios en estas noches. Om Guds rike. Igår kväll så predikade pastor Renzo om Guds rike. Ayer en la noche predicó pastor Renzo acerca del reino de Dios. Om att Guds rike består inte i ord men i kraft. Que el reino de Dios no es simplemente palabras sino acciones y poder. Och rättfärdighet och frid och glädje i den helige ande. Och justicia, paz y gozo en el espíritu. Hans predikade och undervisade på morgonen om Guds rike, hur det kommer. El pastor Hans predicó esta mañana cómo el reino de Dios se aproxima. Och Guds rike har kommit i Jesus Kristus. Y el reino de Dios ha llegado a través de la persona de Jesucristo. Det som Hans sa på morgonen här, att vi känner till uttrycket och vi hör mycket förkunnelse, men det är ofta vi kanske inte riktigt förstår vad Guds rike är ändå. Nosotros conocemos las palabras, sabemos muchas cosas acerca de eso, pero realmente cuando analizamos nos damos cuenta que tal vez no sabemos mucho realmente del reino de Dios. Viktigt att vi lever i medvetenhet om Guds rike. Es importante que vivamos con conciencia de lo que significa el reino de Dios. För några månader senare, för tidigare, så vaknade jag mitt i natten. Hace unos meses atrás desperté en medio de la noche. Och så var det ett uttryck som började ringa i mitt sinne, i mina tankar. Vino una declaración que daba vueltas en mi cabeza y en mi pensamiento. Det var helt enkelt det här, Guds rike, den kommande tidsålderns kraft. El reino de Dios, el tiempo del poder en el próximo tiempo. Guds rike, den kommande tidsålderns kraft. El reino de Dios, el tiempo de poder para este tiempo. Och det här fortsatte och jag försökte somna om, det gick inte. Esto continuaba y yo traté de dormirme nuevamente, pero no pude. Jag gick upp och så drack lite, ja, fikade lite mitt i natten. Me levanté y tomé un café en medio de la noche. Men det fortsatte att ringa. Pero continuaba repitiendo sentimientos. Jag satte mig framför datorn och gjorde lite era saker. Me senté frente al computador a hacer algunas cosas. Samma uttryck fortsatte att rulla. La misma declaración continuaba dando vueltas en mi mente. Och jag började inse att det är kanske någonting som Gud vill uppliva i mitt liv. Y entendí que de repente es algo que Dios quiere resucitar nuevamente en mi vida. Medvetenheten om Guds rike. Conciencia acerca del reino de Dios. Vad betyder Guds rike? ¿Qué significa el reino de Dios para mí? Vilka uttryck har i dagen? ¿Qué significado tiene esto para la sociedad? Det är inte någonting vi kommer till på söndag och predikar om bara. No es algo que nosotros llegamos los domingos y predicamos acerca de él. Det är vårt vardagliga liv. En nuestra vida diaria. Att leva i medvetenheten om Guds rike. Vivir en la conciencia del reino de Dios. När jag tänker på lite av framtiden här. Cuando pienso acerca del futuro. Till exempel New Age-rörelsen. Por ejemplo, el movimiento de la nueva era. Där har vi en rörelse som är medveten om på ett sätt om en ny tidsålder som de tror på och som kommer. Allí tenemos un movimiento que tiene mucha conciencia de que un nuevo tiempo llega. Med många böcker, mycket många filmer och föredrag och konferenser. Muchas películas, muchos cursos y conferencias acerca de eso. Man talar om den här kommande tidsåldern. Habla uno acerca de este nuevo tiempo. Till och med nästa år, 2012 i december. Incluso el próximo año, el diciembre del 2012. Man tror att det händer någonting speciellt i december nästa år. Que creen que algo especial va a suceder en diciembre el próximo año. Man tror att det kommer en rening över världen. Que viene una limpieza sobre el mundo. Ett medvetandes uppladdande i världsalltet. Una conciencia de que algo va a suceder en el mundo. Man tror på någon typ av messias gestalt som ska komma in i världen. Ellos creen que hay un mesías que está esperando para llegar al mundo. Förmodligen så ser vi ingenting av detta.
Posiblemente nosotros no veamos nada de esto. Men när jag vill komma fram till är just den här medvetenheten om någonting som kommer. Pero lo que yo quiero llegar es la conciencia de que algo se aproxima. Om vi hade samma medvetenhet om det rike som redan har kommit. Si tuviéramos la misma conciencia del reino que ya ha llegado. Amen. Det Guds rike som redan finns här i världen. Ese reino de Dios que ya está aquí en el mundo. Jesus sa att mitt rike är inte som den här världen. Dios dijo que su reino no era como este mundo. Utan mitt rike är inom er. Mi reino está dentro de ustedes. Det finns inom oss. Está dentro de nosotros. Därför att konungen har kommit och han bor här inne. Porque el rey ha llegado y vive dentro de nosotros. Då uttrycker han sin faders vilja i den här världen genom våra liv. Y cuando él reina, él manifiesta la voluntad de Dios a través de nuestra vida para el mundo. Det är inte bara på söndagar. Y no es únicamente los domingos, ¿no es cierto? Det är ju precis i vardagen där. Precisamente todos los días también. Och vi är medvetande om den här Guds riket som vi lever i och som finns inom oss. Si tuviéramos conciencia de este reino de Dios que vive dentro de nosotros. Vi skulle reagera annorlunda mot saker vi möter idag. Entonces creo yo convencido de que reaccionaríamos diferente entre muchas cosas de la vida. Det är så lätt när man bor i Sverige. Es muy fácil cuando uno vive en Suecia. Speciellt märker man det när man har bott utomlands många år och kommer tillbaka. De forma especial uno lo se da cuenta cuando ha vivido mucho tiempo afuera y regresa a Suecia. Mycket av den här förväntan på väckelse och Guds rikes kraft, den har försvunnit i kristenheten. Mucha esperanza de que un avivamiento va a llegar y esta esperanza que está en la vida de los cristianos. Man har liksom dragit sig tillbaks. Uno ha retrocedido. Man prisar Gud, men det är liksom en ljuddämpare på. Uno alaba a Dios, pero es como un aislador que hay allí que no permite que eso salga. Man lyfter händerna, men det kanske inte halvhjärtat. Uno levanta las manos, pero no es de todo corazón. Det är som den där förbönen, lovsången och frimodigheten har tystnat. Es como que la oración, la adoración y el valor ha sido disminuido en la vida de nosotros. Vi har blivit tillbaka pressade av denna världens ande. Hemos hecho retroceso por culpa de este espíritu que hay en el mundo. Så många av oss, vi har böjt oss under det här trycket som finns. Muchos de nosotros nos hemos agachado y rendido ante esta presión del mundo. Men man ser på Jesus. Pero cuando uno ve a Jesús. Man ser på hur det sätt han uppträdde och den auktoritet han kom med. Con la autoridad que él actúa. Det står så här i Johannes kapitel 3. Dice así en el libro de Juan capítulo 3. Det var speciellt bara några verser som träffade mig. Hay algunos versos especiales que a mí me Det här stycket har att göra med Johannes döparen. Estos versículos que vamos a leer tiene que se ver con Juan el Bautista. Och Jesus. Y Jesús. Hur människor, lärjungar började lämna Johannes döparen och de började gå till Jesus. Como los discípulos empezaron a dejar a Juan el Bautista y acercarse a Jesús. Och hur uppstår en tvist mellan de olika lärjungarna. Y ahí hay una diferencia entre los diferentes discípulos. Och Johannes säger då, ingen människa kan ta emot något utan att det ges henne från himmelen. Y Juan dice entonces así, ninguna persona puede recibir nada que no venga del cielo. Det där står i vers 27. Eso está en el verso 27. Ingen människa kan ta emot något utan att det ges henne från himlen. No puede recibir el hombre nada si no le fuera dado del cielo. Vad han talar om är ju om Guds livet, det är om Guds rike som kommer. Lo que está él hablando es la vida de Dios y el reino de Dios que se aproxima. Sen fortsätter han att säga då att det är bra siendo. Att jag förminskas och att Jesus förmeras och förstoras. Continúa diciendo que es bueno que yo mengue para que Jesús crezca. Det är bra att jag blir mindre, han blir större. Es bueno que yo mengue para que él crezca. Han talar om Jesus. Él habla acerca de Jesús. Han ska förträda fram i sin ära och härlighet. Cuando él va a presentarse en el escenario con su grandeza. Då kommer den här versen som stod ut för mig då. Entonces tiene este verso que det står här i vers 31. En el verso 31. Den som kommer ovanifrån är över alla. El que viene de arriba es sobre todos. Den som kommer från jorden är av jorden. El que es de la tierra es terrenal. Och av jorden talar han. Y cosas terrenales habla. Den som kommer från himlen är över alla. El que viene del cielo es sobre todos.
No, han talar ju om Jesus i den här situationen. Él habla acerca de Jesús en esta situación. Han kommer från himlen för att med Guds rike för att komma till jorden. Él viene del cielo con el reino de Dios a la tierra. Men Jesus hade ett sätt att tala tydligen som var annorlunda än människor på jorden. Jesús tenía una forma de hablar que era diferente a como las personas hablaban en la tierra. Det står i den här engelska översättningen, the amplified version. En la versión amplificada del inglés dice de la siguiente manera. Han som tillhör jorden talar jordens språk. Dice que el que pertenece a la tierra habla el idioma de la tierra. Han talar från en jordisk utgångspunkt. Pero él habla, la persona que pertenece a la tierra habla de una plataforma de la tierra. Och jag tror det där är någonting som vi måste ta till oss. Y es algo que nosotros tenemos que tomar. Det finns två sätt att tala. Yo creo que hay dos formas de hablar. Men en himmelsk utgångspunkt eller en jordisk utgångspunkt. Desde una plataforma celestial y desde una plataforma terrenal. Vad menar med det då? ¿Qué es lo que retrataba de decir? Jesus, han hade en himmelsk utgångspunkt. Jesús tenía una plataforma celestial. Han såg på situationer som hände i världen inte utifrån en begränsad jordisk sätt att se på saker. Él veía las cosas que sucedían en la tierra, pero no desde una perspectiva terrenal. Han talade utifrån en himmelska sättet att se. Pero él hablaba desde una perspectiva celestial. Och har man den utgångspunkten, eller man har den positionen, då talar man till saker, till situationer på ett helt annorlunda sätt. Tiene uno, cuando una persona tiene esta perspectiva, entonces habla las cosas de otra manera. En jordisk utgångspunkt är helt annorlunda. Una perspectiva terrenal es completamente diferente. Men när någonting händer, vad säger vi då? Cuando algo sucede, ¿qué decimos? ¿Por qué me sucedió esto? Oh, det var det värsta som kunde hända. Es lo peor que me ha podido pasar. Jag kommer aldrig ut ur den här situationen. Nunca voy a poder salir de esta situación. Man ser inte i tro. Man talar inte i tro. Y uno no ve en fe. Uno no puede hablar en fe. Det står att Jesus han kom ovanifrån. Pero dice aquí que Jesús vino desde arriba. Men det står ju också i skriften att du och jag, vi är födda ovanifrån. Pero también está en la Biblia escrito que tú y yo somos nacidos desde arriba. Halleluja. Vi är födda av anden. Somos nacidos del Espíritu. Vi har Guds rike inom oss. Tenemos el reino de Dios en nosotros. Vi kan tala med samma språk som Jesus talade. Vi kan lära oss att se på situationer med samma blick som Jesus såg. Podemos ver a la vida y las situaciones de la vida igual como Jesús las miró. Och jag tror att våra liv kommer bli förändrade och förvandlade. Yo creo que nuestra vida va a ser cambiada y transformada. Jag sa ju att speciellt när man kommer utifrån och man kommer som vi har bott i Asien under så många år. Es especial, de forma especial cuando uno come de afuera, ha vivido en otras naciones. Så det finns en ande, en väckelsens ande. Hay un espíritu de avivamiento. Det finns en bönens ande och en trons ande. Hay un espíritu de oración, un espíritu de fe. En förväntan, en frimodighet. Hay un espíritu de esperanza y valentía. Och det där ser man så tydligt när man kommer till Sverige. Y eso uno lo se da cuenta obviamente cuando llega a Suecia que eso no está aquí. Porque lo hemos perdido mucho de eso. Ja, varför då? Tider har kommit och tider har gått. Oh, porque el tiempo ha venido y el tiempo se ha ido. Det har varit inte väckelse. No ha habido ningún avivamiento. Det har inte hänt så mycket. No ha sucedido mucho. Vi har kämpat emot vind. Hemos luchado en contra del viento. Vi har blivit tillbaka tryckta. Hemos sido presionados. Och bemärkt så har man hamnat i en position där man när man inser att man har förlorat så mycket. Y de repente sin que nos demos cuenta estamos en una posición donde hemos perdido mucho. Det är därför vi behöver uppleva medvetenheten om Guds rike. Por eso es que necesitamos despertar la conciencia del reino de Dios en nosotros. Halleluja. Vi väntar inte bara. No esperamos únicamente. Han finns här och nu. Está aquí y ahora. Guds rike har kommit. Está se por en haber en su
situationer podemos på ett annorlunda sätt. Situation. Podemos ver cada situación de forma distinta. Låt oss gå till ett skriftställe här i Markus evangeliet. Vayamos a la Biblia, el Evangelio de Marcos. Som jag har blivit så välsignad av många gånger. Del cual he sido, por el cual he sido bendecido muchas veces. Jag tror att Jonas läste det här på morgonen. Yo creo que Jonas leyó algo de aquí en la mañana. Det är från Markus evangeliet kapitel 5. El Evangelio de Marcos capítulo 4. Och det är den här situationen när en synagogsföreståndare har sänt någon när han kommer själv till Jesus för att Jesus ska komma hem till honom och be för hans dotter. Un responsable en la sinagoga es esta situación que va donde Jesús para que Jesús vaya a su casa. Och Jesus tar tid på sig. Y Jesús se toma su tiempo. Mannen är väldigt orolig och bekymrad. El hombre está preocupado por la situación. Min dotter kommer dö om inte du skyndar dig. Mi hija va a morir si no te apresuras. Men Jesus tar tid på sig. Pero Jesús toma su tiempo. Och vi sätter oss in i den här mannens situation. Y nos ponemos en la situación de este hombre. Det är en helt omöjlig situation. Acá es una situación prácticamente imposible. Flickan kommer att dö. La niña va a morir. Om inte det händer någonting mirakulöst. Si no sucede un milagro. Han har kanske sett den här flickan bli sämre och sämre. Él posiblemente ha visto esta niña ir empeorando. Ingenting har hänt. Nada ha sucedido. Han kanske har försökt allting för att hon ska bli helad. Ella tal vez ha tratado muchas cosas para que la niña sea sanada. Desperat sista utvägen är att komma till Jesus. Y desesperadamente su último camino es venir a Jesús. Jag har en känsla av att han såg på den här situationen utifrån ett judiskt språk. Yo tengo una sensación de que miró a esta situación desde una perspectiva terrenal. Hans tro kanske inte var på topp. Su fe posiblemente no estaba en el tope. Han kanske var så bedrövad och så uppgiven i sin ande och desperat. Estaba destruido y rendido y desesperado en su espíritu. Han kanske inte hade mycket tro kvar på att någonting skulle ske. Posiblemente ya no tenía mucha fe de que algo pudiera suceder. Min dotter ligger för döden, kom, kom. Mi hija está a punto de morir, ven, ven. Men Jesus tar sin tid. Pero Jesús toma su tiempo. Han betjänar en annan kvinna. Él estaba sirviendo otra mujer que estaba enferma. Och medan han håller på med det här så kommer då en budbärare från synagogföreståndarens hus. Y mientras que Jesús estaba en esto viene un cartero a ese lugar. Vers 35. En el verso 35. Medan han ännu talade kom några från synagogföreståndarens hus och sade: din dotter är död. Varför besvärar du mästaren längre? Mientras él aún hablaba, vinieron de casa del principado de la sinagoga diciendo: tu hija ha muerto, ¿para qué molestas más al maestro? Vers 36. Verso 36. Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sa till föreståndaren: var inte rädd, tro endast. Pero Jesús, que oyó lo que les decía, dijo al principal de la sinagoga: no temas. Cree solamente. Han verkar ganska så lugn trots allt. Él estaba bastante tranquilo a pesar de todo. Han vet ju vad svaret är. Él sabe cuál la respuesta es. Guds rike är ju här. El reino de Dios está aquí. Guds rike är här för dig. El reino de Dios está aquí para ti. Och han tar det lite lugnt och säger. Él con calma y responde esta manera. Han fäster sig inte vid deras ord. Él no se afirma de esas palabras que ellos dijeron. Jag tror att det är att ha en himmelsk utgångspunkt när vi talar. Yo creo que esa es una posición celestial cuando uno está hablando. Bry dig inte om vad de säger. No te preocupes de lo que están diciendo. Strunta i vad de säger. Olvídate de lo que están diciendo. I den amplified versen står det att han hörde vad de sa men han ignorerade dem. En la Biblia amplificada dice de que Jesús oyó lo que ellos habían dicho pero lo ignoró por completo. Det är att ha en himmelsk utgångspunkt när man talar. Eso es tener una posición celestial cuando uno habla. Men där vi kanske blir så uppskakade och vi bryter ihop så har han ett annat språkbruk. Y cuando nosotros estamos prácticamente rendidos y destruidos él tiene otro idioma para hablar. Det finns en lösning. Hay una solución. Bry dig inte om vad de säger. No te preocupes de lo que dicen. Det här ordnar sig. Esto se va a arreglar. Gud är med dig. El Señor está contigo. Guds rike är här just nu. El reino de Dios ha llegado. Halleluja. Tómalo con calma. Det är ett helt annorlunda tal än vad vi kanske ska.
circulando. È altro idioma che è molto differente al che talvez nosotros hubiésemos hablado. Señor ha un fingere finta. E después hace algo muy bueno, muy bonito. Det är självklart att vi är påverkade av våra situationer, våra omständigheter, vad människor säger. Por supuesto que nosotros nos afectamos por nuestras situaciones, lo que nos sucede, incluso lo que la gente dice. Verso 37. Y no permitió que le siguiese nadie, sino Pedro, Jacobo y Juan, su hermano. Y vino a la casa del principal de la sinagoga. Y vio al alboroto de los que lloraban y lamentaban mucho. Y entrando Jesús dijo, varför skriker ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover. ¿Por qué alborotáis y lloráis? La niña no está muerta, sino duerme. Hon skrattade mot honom. Y se burlaban de él. Men han drev ut allesammans. Mas él echando fuera a todos. Han tog med sig barnets far. Tomó al padre y a la madre de la niña. Och sina egna lärjungar. Y a los que estaban con él. Och gick in där barnet. Y entró donde estaba la niña. Två tillfällen på fyra verser här. En dos momentos, en tres versículos. Så gör han någonting aktivt i den här situationen. Hace algo activo en esta situación. Han tillåter inte de här människorna i första skedet att följa med. Él no permite que estas personas en primera instancia puedan seguirle. Och när han kommer fram till huset, då driver han ut alla som finns i huset. Y cuando llega a la casa, él echa fuera a todos los que están allí. När man läser sånt här, då förstår man att det är någonting som Gud vill säga till oss. Cuando uno lee esto, se puede dar cuenta de que Dios quiere decirnos algo en esta situación. Vad jag ser att Jesus, han försöker beskydda den här föräldrarna. Lo que yo veo, Jesús está tratando de proteger a estos padres y la fe de ellos. De är omgivna av massa röster av människor som tycker det ena och det andra. Están rodeados de mucha gente que tiene muchos pensamientos y es una situación muy complicada. Vi alla hamnar i sådana situationer. Nosotros todos hemos estado en esa situación. Frågan är vilken, vem lyssnar vi till i en sådan situation? La pregunta es a quién vamos a escuchar en una situación similar. Kan vi höra Guds röst? Podemos escuchar la voz. I en sådan specifik situation. Y una situación específica. När vi som mest behöver höra Guds röst. Cuando más necesitamos oír la voz de Dios. Det är inte så lätt, eller hur? No es tan fácil, ¿no es cierto? De sista åren har jag vid två tillfällen råkat ut för benbrott. Los últimos dos años he tenido accidentes de fractura de huesos. Första gången så skulle jag åka på missionsresa. La primera vez me iba a ir a un viaje misionero. Vi var i Singapur, det här är nog 5-6 år sedan. Estábamos en Singapur hace 5-6 años atrás. Jag skulle åka på missionsresa. Me iba a ir a un viaje misionero. Och så råkade jag ramla i trappen där hemma och så bryter jag ett ben i foten. Lamentablemente me caigo de las escaleras en la casa y me rompo un hueso en el pie. Jag kommer till sjukhuset och får det röntgat och de ser att det är benbrott. Me voy al hospital, me toman una radiografía y constatan de que tengo una fractura en el hueso. Talade Gud till mig, gav mig ett skriftställe. En esa situación yo me habló a través de la palabra. Om de där 10 spetälska som kom till Jesus. Acerca de las 10 spetälska. De las 10 leprosas que llegaron a Jesús. Och Jesus sa till dem, ni är helade, gå er väg. Y Jesús les dijo, váyanse, están sanas. Och när de gick så blev de helade, står det. Y cuando se fueron, entonces fueron sanas. Så den gången tog jag det där bibelordet, ja, jag ska åka ändå och jag ska bli hela på vägen. Y ese momento tomé la Biblia, tomé mis maletas, me fui y dije, voy a ser sanado en el camino. Jag var mitt i en storm av tankar och idéer och vad ska hända nu med min resa och allt det här. En medio de una tormenta de pensamientos que va a pasar aquí ahora. Upplivar då Gud ett bibelord. Entonces despierta Dios. Och så får han styrka ifrån det där. Entonces recibe una fuerza de ese texto. Jag begav mig iväg. Me fui a mi lado. Och jag körde med mina kryckor. Y me fui caminando con mis muletas. Jag hoppade fram, vi åkte på en helande kampanj i Indien. Saltaba y me fui a una campaña de sanidad de la India. Åkte till Japan. Me fui a Japón. Och jag var på något annat ställe också. Y estuve en otro lugar también. Och det var sant, under tiden som det gick, de där veckorna gick, så blev jag bättre och bättre. Y fue verdad porque mientras pasaban los días me fui mejorando cada vez. Y después hace dos años atrás. Så var jag hemma, kom ner för trapporna igen i vårt hus i Singapur. Estaba en la casa en Singapur y estaba bajo las escaleras. Och så ramlade jag. Y me caigo. Och jag fick foten igen. Me pego en el pie. Samma fot bryter jag upp igen. Me rompo el hueso.
estaba mal. Och jag var så besviken, jag skulle återigen åka på missionsresa. Y decepcionado, iba a viajar nuevamente a otro viaje misionero. Oh, Gud, inte nu igen. Oh, Dios, no de nuevo otra vez. Just nu. ¿Por qué ahora, Dios? Jag menar, den var ju svullen och den blev ju gul och blå. Det hände en lördagkväll. Och så på måndag morgon så begav jag mig iväg till våran läkare då. Och röntgade foten. Och samma brott igen. Samma fot. Tänkte jag, nej! Och den här gången kändes det som var mycket värre. Samma vecka skulle jag iväg. La misma semana iba a viajar. Det här var måndag kvällen så låg jag där i sängen. Jag gick och la mig tidigare. Lunes por la noche me fue acostar, me fue acostar. Tisdag morgonen så vaknade jag upp. El martes por la mañana me despierto. Jag ligger där och nej. Jag talar utifrån en jordisk ståndpunkt. Hablaba desde un idioma terrenal. Utifrån mina känslor, min situation, vad jag upplever just nu. Desde mi sentimiento, mi situación, lo que yo estaba sintiendo en ese momento. Oh, no, no. Men jag ligger på sängen. Pero cuando estoy echado en la cama. Börjar jag be. Empiezo a orar. Jag börjar be i tungor. Empiezo a orar en lengua. Och fortsätter där. Och helt plötsligt så kommer du orando. Y de un momento llega la palabra. De un momento a otro. Så kommer ett ord ifrån himlen. Llega una palabra del cielo. Och jag kommer att tänka på Jesus. Y yo empiezo a pensar a Jesús. Och det där bibelordet som sägs om honom. Y esa palabra que se dice, él dice. Engelska står det så här. En inglés dice de esta manera. None of his, your bones shall be broken. Ninguno de tus será fracturado. På svenska står det inget av hans ben ska bli krossat. En sueco dice lo mismo. Ningún hueso será destruido. Det har ju inte med mig att göra. No tiene nada que ver conmigo. Det där är ju en profetia från Gamla Testamentet över Jesus. Esa es una profecía en el Antiguo Testamento acerca de Jesús. Men vet du vad, Gud kan ju ta ord och uppmuntra oss. Puede tomar una palabra y animarnos a nosotros. Så att vi får ett annat perspektiv på tillvaron vi lever i. Así podemos tener una nueva perspectiva de la situación. Amen. Amen. Som den här mannen, Jesus säger, bry dig inte om vad han säger. En este hombre, Jesús le dice a este hombre, no te preocupes por lo que él dice. Cree. Och jag upplever det som Jesus säger mig där. Bry dig inte om hur du känner dig. Yo experimento que Dios me dice en ese momento, no te preocupes de cómo te sientes. Tro allenas. Cree. Ingen av dina ben ska vara bruten. Ninguno de tus huesos va a estar fracturado. Och jag blev väldigt upplivad av det där ordet. Entonces fui muy animado por esta palabra. Och det är så Guds ord fungerar i vårat liv. Es así la palabra de Dios funciona. Nej, inte bara på söndagar. Únicamente los domingos. Utan Guds rike är ju här med oss. Pero su reino está aquí ahora con nosotros. Han talar utifrån sitt rike in i vårt liv. Så vi får tro och frimodighet i den situationen. För han vill förändring i vår situation. Han vill bryta någonting i vår situation. Él quiere quebrar algo en nuestra situación. Amen. Amen. Han vill bryta kanske för sagdhet. Él quiere cambiar alguna situación. Han vill lyfta våran tro. Él quiere levantar. Quiere ayudarnos a mirar por encima de la situación. Han vill predika tro i vår. Él quiere predicar fe en nuestra vida. Ánimo a nuestras vidas. Det finns en väckelse. Hay un avivamiento para su de profetiska ord som har fallit över det här landet. Nosotros queremos ver como tú ves las cosas. När jag låg där i sängen, cuando estaba ahí en la cama, så fick jag sån väldig uppmuntran. Recibí un ánimo muy fuerte. Och ibland är det så där, man bara fortsätter att be. Och a veces es así, uno continúa orando. Det är som tåget som börjar. Es como un tren que empieza a funcionar. Entonces ya uno está con toda la energía. Och helt plötsligt så ser man på ett annorlunda sätt. Y de pronto ve las cosas de otra manera. Helt plötsligt kan man tala på ett annorlunda sätt. De pronto uno puede hablar de otra forma. Inte med ett jordiskt språk, utan med himmelskt språk. Con un idioma celestial. Ha!
Halleluja. Det är vad Gud vill göra i våra liv. Es lo que Dios quiere hacer en nuestras vidas. Por en här, de här dagarna. En estos días. Halleluja. Tillsammans. Juntos. Det finns någonting i den här atmosfären. Hay algo en la atmósfera. När vi kommer från olika kulturer. Cuando venimos de diferentes culturas. Olika bakgrunder. Diferentes trasfondos. Gud kan skapa någonting. Dios puede crear algo. Katalysator. Puede någonting. Katalysar algo. Det är någonting som bara kemisk reaktion. Una reacción química. Och så händer någonting bara. Entonces pasa algo con nosotros. Så får vi den här uppmuntran av Guds ord och Guds ande. Recibimos este ánimo de la palabra de Dios y de su Espíritu. Så vi också börjar se som Jesus. Entonces podemos också mirar como Jesús. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Och låg jag där på sängen. Y ahí estaba en la cama. Och så var tåget igång då. Entonces va el tren en marcha. Ja, nu var jag så fylld av det här är fantastiskt. Entonces estaba lleno de este trabajo. Ja, jag bara, nu måste jag pröva det här också. Entonces no, ahora tengo que probar esta palabra. Jag skrev ur sängen där. Entonces me bajé de la cama. Satte ner foten. Puse el pie en el suelo. Det gick ju bra det där. Y se sintió muy bien. Men nästa fot. Y puse el próximo pie. Men det var ingen smärta. Y no había ningún dolor ya. Men nästa. Puse el otro pie. Puse nästa. Y el próximo. Puse nästa. Y el próximo. Så upplevde jag att det var borta. Y entonces me di cuenta que había desaparecido. Att jag kunde. Fantástico. Himmelen kom ner. El cielo vino abajo. La presencia y la maravillosa presencia de Dios. Halleluja. Halleluja. Men så där var det inte första gången. Pero así no fue la primera vez. Men det var så den andra gången. Así fue la segunda. Vi kan aldrig stoppa Gud i en låda, eller hur? No podemos meter a Dios en una caja. Vi kan aldrig, för vi vet aldrig vad han vill göra. Jamás podremos saber qué es lo que él quiere hacer. Den här gången talade han genom det ordet, och det var det ordet som jag fick. Esta vez habló a mi vida a través de esa palabra, y fue esa palabra la que me ayudó. Vad är det vi hör och ser vi idag? Qué es lo que tenemos y vemos hoy. På morgonen så berättade vi lite om olika missionsfält. Esta mañana contábamos acerca de los trabajos misioneros. Och man inser ju då som missionärer och som förkunnare och predikant. Y uno puede ver como misionero, predicante, pastor. Man kan inte göra allting. Uno no puede hacer todo. Men det Gud lyser på i våra liv. Pero lo que Dios ilumina nuestra vida. Det Gud ger uppenbarelse över. Pero lo que Dios revela nuestra vida. Det där behovet, den där nödsituationen. Esa necesidad. Lyser Gud på det, på den situationen. Él ilumina esa situación. Och du upplever ett sting i ditt hjärta. Det där måste jag vara engagerad i. Sientes un peso en tu corazón y dices, en eso tengo que involucrarme. Då finns det en smörjelse och en kraft och en frihet. O en nåd i den situationen. Entonces hay una unción y valentía en esa situación. Och när vi tar steg åt det hållet, då kommer vi få se väckelse. Vi kommer se att det växer. Y cuando caminamos en esa dirección vamos a poder ver un avivamiento y un crecimiento. Så vid den där situationen när jag låg där på min säng. Entonces en esta situación cuando estaba acostado en mi cama. Så var det just det ordet som Gud upplivade. Fue esa palabra que Dios despertó. Och jag fick uppleva en väldig välsignelse av det. Entonces pude experimentar una gran bendición. Vad är det vi ser idag? ¿Qué es lo que vemos hoy? Finns det någonting som Gud har talat tidigare, långt tidigare i ditt liv? Hay algo que Dios ha hablado hace mucho tiempo a tu vida. Men det har fallit i träda. Pero se ha caído, ha desaparecido. Det har liksom kommit så mycket problem och svårigheter så att vi liksom har backat ifrån det. Ha venido muchos problemas y dificultades que posiblemente nos han hecho retroceder. Och till slut så är det som att det är nästan borta, man tror att det kommer aldrig bli någonting av det. Y ahora estamos sentados creyendo que nada va a suceder. Finns det sådana saker i vår liv? Hay estas cosas en nuestras vidas. Gud talar ju alltid till oss. Dios nos habla siempre. Och jag tror. Att väckelse kommer komma i Sverige. Que un avivamiento va a llegar a Suecia. Väldigt mycket genom multietniska sammanhang. Och så. Mucho a través de una multicultura. Jag tror att vi har någonting att ge till Sverige. Yo creo que nosotros tenemos algo que darle a Suecia. Araber, spanjorer, los españoles, los árabes, chilenos, peruvianer, peruanos. Och allt möjligt. Ja, todas las naciones posibles. Ni har en ande, en hängivenhet som kommer att smitta av sig på svenska. Vi ska vara glada för detta. Vi ska vara glada för detta.
Att Gud sänder afrikaner till Sverige. Que Dios envía africanos a Sverige. Araber. Que traiga árabes. Kommer till tro här. Que vengan a la fe. Och som vandrar i helig andes apostoliska kraft. Que reciba la el poder apostólico. Oh, som får smita av sig. Necesitamos experimentar lo que Dios quiere hacer en este tiempo. Dios quiere que tú saques esa profecía que ha caído sobre tu vida y aferrarte a ella y decir: Señor, yo te creo. Jesús a dar su vida. Han vill ju mer än vad vi vill. Él lo quería más de lo que nosotros lo queremos. ¿Sí o no? Han väntar på oss. Él nos está esperando. Våra hjärtan ska lyftas. Que nuestros corazones se van a levantar. Han verkar både vilja och gärning, står det. Él actúa en deseo y acciones. Han skapar längtan i våra liv. Él produce deseo. Cuando nos aproximamos a ese deseo y nos acercamos hacia él, entonces cómo él va a llenar nuestro deseo con su Espíritu Santo. Aleluya. Aleluya. Es él el que inicia todo eso. Él es el que hace nacer el deseo. Y cuando nosotros empezamos a desear y acercarnos a él, tiene mucho más deseo de enviar su Espíritu Santo. Aleluya. Así nosotros podamos experimentar el avivamiento que él quiere. El avivamiento del cual él hablaba. Del cual él ha profetizado. Han vill det mer än vad vi vill. Él lo quiere más de lo que nosotros lo queremos. Amén. Amén. Det är underbar tid att vara tillsammans här. Es un tiempo maravilloso para estar juntos aquí. Och det kanske finns någonting i det som Jesus pekar på här också. Y de repente hay algo en esto que Jesús habla aquí, por ejemplo. I Markus 5 som vi just har läst. Marcos 5 que recién acabamos de leer. I Markus 7, Markus 8. Marcos 7, Marcos 8. Samma situation som uppträder två gånger till. Es la misma situación que sucede dos veces más. Ja, det kommer någon som är döv, stum eller blind. Que se acerca alguien que está ciego, sordo. Och istället för att be för den människan direkt så gör Jesus samma sak som han gör här. Y en vez de Jesús orar directamente por esa persona, hace lo mismo que hizo. Han tar den här mannen åt sidan. Él lo lleva a este hombre a un lado. Och då stänger ut de här människorna. Y lo deja nosotros afuera, porque están alrededor afuera. Och så går han åt sidan. Y se va a un lado. Så hedrar han den personen. Se va a un lado y lo sana. Händer i kapitel 7. En el capítulo 7. Händer samma sak i kapitel 8. Sucede lo mismo en el capítulo 8. Man. Un hombre ciego. Jesus tar honom till och med ut ur staden. Y Jesús lo saca incluso afuera de la ciudad. Och sen han har blivit helad utanför staden. Y cuando ha sido sanado afuera de la ciudad. Jesus, gå hem nu. Jesús le dice: vete a casa. Gå inte ens in i den här staden. Pero no vayas a la ciudad. Det var Betsaida. En la ciudad de Betsaida. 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 Det var där Jesus gjorde många av sina mirakler. Allí donde Jesús hizo mucho de sus milagros. Men han omvände sig inte. Pero la gente no se convirtió. Vad Jesus gör i alla de här situationerna. Lo que Jesús hace en esas situaciones. Han skyddar ju människan. Él protege a la persona. Han vill att en människa ska få uppleva Guds rike. Lo que él quiere es que la persona pueda experimentar el reino de Dios. Inte gå miste om Guds nåd. No perder la misericordia de Dios. Allting som då kan hindra Guds nåd och Guds rike att verka, det vill han skydda honom. Y todo lo que puede impedir que el reino de Dios se manifieste, lo quiere proteger de aquello. Där finns ju många saker som vi kan prata om. Y hay muchas cosas de las cuales podríamos hablar. Det finns ju otro.
Hay infidelidad también. Det finns ju många andra saker också. Hay muchas otras cosas también. Men i de här fallen är det ganska klart och tydligt att det är otro. En estos casos se trata de falta de fe. Det kanske är hårda hjärtan. Corazones duros. Jesus vill skydda oss ifrån detta. Jesús quiere protegernos de eso. Han vill att vi ska få ta emot Guds rike. Él quiere que recibamos el reino de Dios. Och att den riket ska börja färga oss och forma oss. Que ese reino empiece a formarnos. Och uttrycka sig genom våra liv. Y a manifestarse en nuestras vidas. I vardagen. Y cada día. Så att vi får bli som Jesus. Så att vi blir som Jesus. Så así podemos ser como Jesús. När vi har någon som är i en djup svår situation, att vi kan få vara Jesus för den personen. Cuando encontramos a una persona que se encuentra en una situación muy complicada, podamos ser Jesús para esa persona. Och vi kan också säga, bry dig inte om vad de säger. Y podamos decir, no te preocupes de lo que nosotros dicen. Solamente cree. Tro på Jesus. Cree en Jesús. Tro på att han vill med. Cree en Jesús porque él quiere vivir a ti. Cree en la misericordia de Dios. La misericordia de Dios te puede levantar. El amor de Dios puede cuidarte. Aleluya. Aleluya. Y vas a poder ver qué cambio van a venir. Ven cambios. Porque Jesús lo quiere. Aleluya. Aleluya. Amén. Amén.